Det finns flera vinster med att använda funktionen sidor, hellre än att ladda upp Word och PDF-dokument. Du får ett smidigare arbete när du ska uppdatera material i kursen. Det blir betydligt bättre för studenter som använder appen i mobilen. Och sist men inte minst så blir det mycket enklare för de studenter som behöver få texten uppläst. Men när du redigerar en sida på Canvas så är det några saker som är viktiga att du känner till. Därför att de direkt påverkar hur bra sidan blir att navigera i och att få uppläst. Det är inga konstigheter egentligen. Så jag ska ta och visa dig några av de viktigaste. Till att börja med så behöver den här sidan mellanrubriker. Så jag tar och klickar på knappen för att redigera. Inställning för mellanrubriker hittar du här. Och du känner säkert igen det här systemet från exempelvis Word, även om översättningen i min version av Canvas får det att se lite knasigt ut. Mellanrubriker ska ju alltid kategoriseras i nivåer. Och sidans titel är den översta nivån och därför ska min högsta nivå av mellanrubriker vara inställda som rubrik 2. Och jag har en mellanrubrik här. Och sen har jag en här. Den ska också vara nivå 2. Och sen har jag en här som också ska vara nivå 2. Och sen har jag några stycken underrubriker som är underställda de här. Och de ställer jag i så fall in som nivå 3. Det var den. Och det var den. Och det var den. Nästa sak som är viktig att tänka på det är vilken text som är klickbar för länkar. Det är så lätt att bara råka skriva någonting i stil med klicka här. Och det gör ditt dokument så mycket mer svårnavigerat med skärmläsare. Ta för vana att alltid ha länktexter som talar om vad det är man ska komma till när man klickar på länken. Jag ska visa. Jag tar bort den här länken genom att klicka på den och välja att ta bort länk. Och sen ändrar jag den här texten lite grann. Och så markerar jag de ord som ska vara klickbara och väljer att lägga till länken där istället. Bilder ska alltid ha en beskrivningstext så att den som använder skärmläsare kan få en beskrivning uppläst. Och det är enklast att göra samtidigt som du laddar upp bilden. Jag vill ha en bild här. Och här i uppladdningen så hittar jag rutan för att lägga in beskrivningstexten. Om du skulle missa att skriva in en beskrivningstext eller om du vill ändra texten senare så är det bara att klicka på bilden och välja bildinställningar. Så kommer inställningen för beskrivningstexten upp här vid sidan. Listor ska vara inställda som listor för att navigeringen ska funka. Och det är lätt fixat. Markera de rader som ingår i listan. Och välj sen vilken typ av lista du vill ha. Här finns flera olika typer att välja på. Och så slutligen tabeller. Tabeller ska vara just tabeller och inte användas som ett generellt designverktyg. De ska ha en logisk uppbyggnad med kolumnrubriker och tabellrubrik som talar om vad tabellen innehåller. Och jag tycker faktiskt att tabeller är lite knepiga att åstadkomma med Canvas inbyggda redigeringsverktyg. Att göra dem är inte svårt men att få dem rätt är knepigare. Så där kommer jag att ta hjälp av Canvas verktyg för att hitta tillgänglighetsproblem. Där kommer jag att få snabb hjälp att fixa min tabell.